Har du någonsin tänkt på hur mycket plast som finns i vårt samhälle egentligen? Och bara i Sverige så tillkommer ungefär 1,3 miljoner ton plast varje år. Vi vet att plasten måste minska och vi vet att vi strävar efter de globala hållbarhetsmålen. Och vi vet också att offentlig sektor gör stora inköp. Och i och med de inköpen så bidrar vi också till det stora plastberget. Men inköpsprocessen är en fantastisk möjlighet för att ta kontroll över den plast som finns i varor och tjänster. Det är enkelt att komma igång och vi på Upphandlingsmyndigheten, vi har några tips. Börja med att ställa frågan, behövs verkligen den här produkten? Det är viktigt att ställa krav på varor och tjänster som innehåller plast. Kraven i inköpen kan enkelt ställas genom att efterfråga återvunnen plast. Upphandla funktion eller lösning istället för produkt. Ställ krav på livslängden. Eller efterfråga produkter som kan återvinnas eller återanvändas. Det här var bara några tips av många. Upphandlingsmyndigheten har fler. Det handlar om att vara smart och ansvarsfull när det kommer till användandet av varor och tjänster som innehåller plast. Vi på Upphandlingsmyndigheten finns här för er med råd och stöd genom hela processen. Tillsammans så når vi de globala målen för hållbar utveckling. Det är offentlig sektor som leder vägen.